Hej, jag heter Sebastian Lopez. Jag går på vård- och omsorgscollege på Rinma gymnasiet, tredje året. Jag valde vård- och omsorgsprogrammet för att jag vill jobba med människor. Jag vill kunna lära känna människor. Jag vill kunna jobba med flera stycken, alltså samarbeta i ett team. Och jag vill kunna göra ett bra arbete mot någon, kunna hjälpa någon i sin vardag.